man bara, jag tror jag såg någonting vitt röra sig inne i ditt sovrum. Och vi bara så här, okej, okay, då ska vi se. Välkomna tillbaka till vår lilla YouTube-serie, Spöktimmens helt egna YouTube-serie. Mm. Ja. Jag heter Linn. Och jag heter Jenny. Och i den här serien så träffar vi lite olika gäster. Och vem ska vi träffa idag, Linn? Idag ska vi träffa min kusin. En tjej som jag tror att många av er kommer känna igen, nämligen Clara Henry. Och det är lite roligt för att vi sitter ju hemma hos mig just nu i min lägenhet. Och vad passar då bättre än att bjuda in Clara så att hon får berätta om vad det är hon har varit med om egentligen? Ja, det här är ju väldigt spännande. Det är ju någonting som vi har pratat om jättemånga gånger i vår podd Spöktimmen. Det är ju att det är någonting som går i din släkt. Och det är att ni kan se eller känna av spöken. Ja, men vi bjuder helt enkelt in Clara Henry. Clara Henry slog igenom 2011 efter att ha släppt klippet Apotek Anes julmust på YouTube. Sedan dess har karriären gått spikrakt uppåt. Idag har hennes kanal över 400 000 prenumeranter och Clara har vunnit flera priser för denna. Förutom det så har hon hunnit med att skriva två böcker och varit programledare för Sveriges största underhållningsprogram, Melodifestivalen, och mycket mer. Men i detta avsnitt är hon inte här som medieprofilen Clara Henry, utan här för att prata om andligheten som finns i vår familj. Men först några snabba ord om vår sponsor. Som ni vet, vid det här laget så är vi sponsrade av Huawei. Och vi har spelat in hela den här scenen med den här telefonen. Alltså Huawei Mate 20 Pro. Och alltså, kvaliteten är ju helt sjukt bra, måste jag säga. Ja, det är ju en mobil som har blivit väldigt hyllad. Ja. Och en sak som man framförallt pratar väldigt mycket om, det är just zoomen på den här mobilen. Du kan zooma 5 gånger, alltså gånger 5, utan att bildkvaliteten försämras. Ja, och det är ju sjukt bra. Ja. När man liksom står långt ifrån någonting, vill zooma in på någonting superlångt bort, tappar inte ens kvalitet. Hur bra som helst. Perfekt om man ska ut och resa, om man inte kommer nära ett objekt. Ja. Kan man zooma? Ja. Zooma på glatta livet. Så tack jättemycket Huawei för att ni är med och sponsrar den här YouTube-serien. Ja, tack så jättemycket. Välkommen, välkommen. Tack så mycket. Hur mår du idag? Jag mår jättebra. Taggad på... Hur mår ni? Jo, det är bra. Ja, vi är taggade på att prata spöken. Ja. Vi är ju då kusiner. Amen. Yes. Och det är ju lite märkligt, som vi sa här precis, att det ligger i släkten. Att det är lite så här spökerier och folk som har varit med om grejer. Mm. Och du har ju varit med om grejer väldigt länge. Ja, det har jag. Och vår mormor har ju alltid sagt att... att dels att det går i släkten och att det hoppar över generationer. Ja. Vilket ni det säkert är så har full konstigt. Koll på. Det är jättekonstigt. Och att det har varit så tydligt hur... Jag vet inte med din mamma, men min mamma. Våra mammor är ju syskon. Ja. Och mamma har ju aldrig... Hon har varit superskeptisk. Ja. Men att både du och jag och min syrra har varit med om lite grann. Och Hanna då, din syrra, har ju varit med om skitmycket. Så att, ja, någonting är det ju. Ja, för min mamma kan ju inte heller säga. Hon är ju så här... Nej, men det finns inte. Ja. Och är väldigt så här. Ja. Ja, våra morsor är största skeptiker. Ja. Alltså. Gud, ja. Mormor måste ju bara längtat efter att få barnbarn. Så att hon bara, vänta ni bara, era ungjävlar. De kommer se och höra det mesta. Ja. Men för er mormors mamma såg inte. Eller, vet ni det? Mormors mamma, jo. De bodde ju i någon gammal, var det skola de bodde på? I Finland, ja, typ. Ett tag gjorde de ju det. Där det hände... Alltså allt möjligt där de typ hörde så här fotsteg in i deras rum på natten. Aha, och dörrar som öppnades och allt möjligt. Ja. Så, det är så hon måste ju ha varit med om saker också. Ja. Men det är kul att det ligger på våra mammors sida också. Ja. Att det är där det kommer ifrån. Ja. För jag kan ju liksom inte se. Jag kan ju mer så här känna av stämningar i rum och så. För du ser. Alltså jag kan stå och titta på ett föremål medan det flyttar på sig. Och bara, det är ingenting som rör det föremålet just nu. Varför rör det på sig? Det är otroligt skumt. Var det varit då? Det har hänt 2 gånger. Första gången var när jag flyttade in i min lägenhet. Och jag och en kompis stod och packade upp massa saker. Så hade jag ställt, alltså det var liksom bara flyttkaos, flyttlådor överallt. Jag hade ställt min skateboard bara mitt på golvet. Och så... Hade vi ändå varit där någon timme, vi stod och packade upp porslin i köket. Jag gick liksom vändor fram och tillbaka för att packa upp. Och så
minns att jag står liksom och fyller på en hylla och sen vänder jag mig om. Och när jag vänder mig om för att gå in i rummet igen, då ser jag hur min skateboard rullar så här, sakta, sakta över golvet. Mm. Och så bara ställer jag mig och tittar på den. Och den bara fortsätter rulla. Och så säger jag till Johanna, min kompis, att så här, det där är skumt. Och hon vänder sig om och tittar på den. Och vi bara står och betraktar den här skateboarden rulla iväg tills den träffar en vägg och stannar. Och jag bara så här, fan, har jag köpt något jävla fuskbygge? Åh gud, jävla skit. Ett litande ja, men typ. Liksom, bara... Men så började jag tänka så här, vi har ändå varit här i typ en timme. Varför börjar den rulla nu? Jag typ ställde tillbaka den. Jag ville bara verkligen veta vad som har fått den att börja rulla. För att Johanna stod ändå bredvid mig och packade upp. Så vi ställde den där och så bara, nej men den rullar ju inte. Och så började vi så här hoppa runt för att se, är det någon så här, att någon form av vibration i golvet? Men den bara står still. Så vi bara, det är jättekonstigt att den bara fick fart och började rulla iväg. Ja. Och en annan gång när jag satt framför datorn så hade jag liksom, ja men jag hade datorn här, någon skrivblock här, någon penna där. Så var det en sån penna med en sån liten hass på som man kan sätta fast i papper. Så såg jag i ögonvrån hur den bara får fart och börjar så här rulla över skrivbordet. Och hinner liksom vända huvudet och se den precis lagom till att den trillar av bordet. Ja, det var ju inte jag som puttade iväg den. Så jag tog upp den och försökte så här, bara, okay, men vad krävs av mig för att få den här rulla av bordet? Men det går inte ens att rulla på den, för den har ju en hasp. Så att den, liksom, den kan ju inte rulla. Men den bara så dunk, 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 mer. Men har det varit i samma lägenhet? Det har varit i samma, ja, precis. Det är också lite obehagligt. Ja, och det är den lägenheten jag bor i nu. Ja. Där jag typ panikskaffade två katter för att om någonting rörde på sig eller lät så kunde jag i alla fall skylla på dem. Men det har hänt en del grejer i den lägenheten. Fast jag har ju hört att det är någon som har sett en skugga hemma hos dig. Mm. Ja, just det. Mm. Det var en kväll när jag hade lite kompisar över. Och det var alltså, innan jag hade skaffat katterna. Jag var i någon form av bara spöknoja. Just för att det var så många grejer som hände inom en väldigt kort tidsperiod. Jag började bli lite så här, lite rädd hemma. Att jag blev så nojig och bara, är det jag som har lagt den där? Har jag flyttat på den här? För att man börjar gå och tänka på allting. För att, jag vet inte, jag tycker det är skitläskigt. Och så hade jag några kompisar hemma. Och så en av mina kompisar hörde hur det knackade på dörren inifrån badrummet. Att han liksom vände sig om och kollade bak och bara... Så gick han och öppnade badrumsdörren och vi bara, men vad hörde du? Och han bara, men det knackade. Det var någon som knackade på badrumsdörren. Och vi bara, nej det var det inte. Och han bara, jo jag är helt säker. Och sen så lägligt nog så fuckade Snapchat ur också. Så kameran vände på sig så här fram och bak. Kameran bara bytte plats så här super, super snabbt. Mm. Och vi bara, det där är jättekonstigt. Och då bytte han plats med någon annan och då funkade det felfritt. Men den som satte sig på hans plats, då hände samma sak med hans telefon. Ja, så det är bara, det är jättekonstigt att det var just där. Typ. Men så sitter vi där vid köksbordet, vi käkar. Och så bara typ ser jag någonting i ögonvrån och tittar bort mot mitt sovrum. Då är det som att jag ser någonting vitt bara dra förbi dörren. Och jag vet inte vad det var, men jag är bara övertygad om att jag såg någonting vitt. Och jag tyckte det var väldigt konstigt för att det var i mitt kolsvarta nedsläckta sovrum. Men så tänker jag så här, vi har redan skrämt upp varandra lite nu. Det har varit det här med Snapchat och det har varit det här med jävla knack på badrumsdörren. Det var säkert bara någonting jag såg, så jag ska inte ens säga det här. Och så äter vi klart och så börjar jag duka av. Och så är det en då som heter Mikael, som han har varit lite dämpad så här sista halvtimman kanske. Och så hjälper han mig att duka av. Och så säger han så här, bara så här, Klara, jag vill inte säga det här inför alla andra. Och jag bara, nej. Och han bara, men jag tror jag såg någonting i ditt sovrum. Och jag bara, vad såg du i mitt sovrum? Och han bara, jag tror jag såg någonting vitt röra sig inne i ditt sovrum. Nej men gud. Och jag bara, okej. Okay. För det såg jag med. Och vi bara så här, okej. Okay, då ska vi se. Och det var innan katterna, sa du? Det var innan katterna. Ja, det var, jag bodde själv. Mm. I min lägenhet. Tyckte inte om att bo själv där. Nej. Fy. Mm. Men när började det för dig? Alltså allt det här? Jag tror att det har nog varit med alltså, ganska länge. Fast inte att det hände saker utan mer känslan. Man kan gå in i ett rum och känna, oj, här var det lite, här var det, oh, jag vill inte riktigt vara här. Mm. Eller att det är lite obehagligt på något sätt. Och att hela min barndom så har jag känt
när jag skulle gå och lägga mig och sova, att jag kunde känna hur det kändes som att någon kliade mig i håret så här. Mm-hmm. Och att jag inte visste vad det var riktigt. Och att det var lite obehagligt först, men sen blev det som en grej. Liksom, att så här, det var så jag somnade, att det kändes som att så här, någon kliade mig i håret. Och det har jag inte upplevt sen jag flyttade hemifrån. Det är bara i mitt hemmarum liksom, i Tahult som jag har känt det. Mm-hmm. Och det vet jag inte vad det är. Nej. Det kanske är någon släkting som bara ville så här, säga godnatt. Ja. Och Kimberly, min syrra, hon har ju liksom hört... För hon bor vägg i vägg, eller bodde vägg i vägg med min lillebror Kristoffer. Och hon har liksom hört honom prata mitt i natten. Eller att det är som att, det är, att han pratar med någon i telefon, att det är flera röster liksom. Och så att hon har blivit lack liksom. Bara, men du kan inte skypa med folk så här klockan 3. Och så har hon gått upp och gått in i hans rum för att säga åt honom att sluta. Och då ligger han och sover. Och det är helt tyst liksom och nedsläckt. Så jag vet inte om det är någonting med huset, att det är någonting bara vagt. Ja. Hört ytterdörren öppnas och stängas liksom, när jag har varit ensam hemma och grejer och det har inte kommit någon. Nej. Så det har nog varit med ganska länge även om jag inte har tänkt att det har varit så här, spökerier utan bara mer en känsla av någonting obehagligt. Nej, för att jag kommer ihåg när jag var liten i alla fall och jag åkte till mormor och att vi liksom satt och pratade lite om spökerier och att hon... Det känns som att varje gång vi började prata om det så sa hon att ja men gud, Klara ringde mig igår och grät för att hon tyckte att det var så läskigt för att det var någonting som hade hänt på natten. Jaha. Och jag kommer ihåg att det var någon gång som hon berättade att du hade varit så rädd och att du hade ringt henne för att det hade varit någonting under din säng. Ja just det. Ja. Ja, det minns jag skittydligt. Det var någon gång jag typ låg i min säng eller satt i min säng eller någonting. Och så kände jag underifrån sängen, alltså som att någon typ slog upp så här. Alltså jag fick liksom en jättekraftig stöt bara rakt emot benet. Tänk att så här, man liksom blir boxad genom en kudde eller någonting. Det var så jättekraftig. Och att jag blev så rädd. Och det här var också ganska sent på kvällen. Att jag liksom bara skrek rätt ut. Och så här, hoppade ut ur sängen. Jag ville inte vara i mitt rum. Och var tvungen att ringa mormor. För att mormor är den enda som typ tror på en när man berättar såna här grejer. Och hon bara, men det var säkert bara någon som ville säga hej. Det är alltid mormors klassiker. Ja. Men jag tycker mormors radhus har ju också alltid varit så här... Fast det har varit mysigt spökigt på något sätt. Det känns som att när man har varit med om grejer i andra sammanhang... Jag blir livrädd. Ja. Jag tycker det är skitobehagligt. Men hemma hos mormor, så här, det är någonting där. Mm. Men det är ganska hemtrevligt. Typ. Mm. Men har jag berättat för dig om det här fotografiet? Nej. Nej. För jag var ju på en seans för jättelänge sedan. Alltså jättemånga år sedan. Och då satt vi liksom ett gäng runt och de här två mediumen, de gick liksom laget runt och det tog mig sist. För jag var väldigt skeptisk. Och de sa det att det är jättesvårt att läsa dig för att du har typ en mur, för att du vill inte tro på detta. Men det vi kan se är att du har en person med dig. Och det finns ett fotografi av den här personen. Och om du tänker efter så tror jag att du vet vem det är. Och då funderar jag lite, jag bara, för ända sedan jag var liten... Varje gång jag har kommit till mormor så har jag sprungit upp på övervåningen, gått in i det här rummet och vet att de har alla fotografier ovanpå det här skåpet. Och där finns det ett fotografi på vår gammelmormor. Ja. Varje gång jag har kommit hem till dem så har jag sprungit upp, sagt hej och sen sprungit ner. Och jag har inte vetat varför jag har gjort det. Är det sant? Ja, så jag tror att det är gammelmormor som brukar vara med mig på något sätt. Coolt. Mm. Det är ju någonting med de här fotografierna som de har hemma hos sig. Sen men, finns det ju den här spegeln också. Mm. Det hänger en spegel på väggen som... Är den lite för högt upp? Jag har alltid upplevt det som att den är väldigt konstig. Jag har alltid bara sett liksom. Exakt. Och jag minns så tydligt när jag var liten och bara såg kanske... Jag kunde, så här, jag kunde hoppa och se mina ögon i den. Att jag längtade efter att kunna titta in i den här spegeln. För att det enda jag såg var liksom taket. Och jag minns när jag var liten att jag kunde undra, vad kommer jag se i spegeln? Vilket är en jättemärklig tanke. För att det är uppenbarligen en spegel. Jag kommer typ se mig själv och typ allting annat som jag redan kan se. Men att jag kände så starkt att jag tänkte, vad kommer jag se i den här spegeln? Och så var det någon gång, nu ganska nyligen för något år sedan som jag var hos mormor och gick förbi spegeln och bara så här slängde ett öga i den. För nu kan man ju se in i den. Och då såg mormor att jag gjorde det. Och så sa hon, vad ser du när du tittar i spegeln? Och jag bara, mig själv. Och hon bara, jaha. Ja, jag brukar se min mamma. Och jag bara,
okej. Okay. Så att det är tydligt att hon brukar, för det har hon också sagt att hennes mamma brukar så här dyka upp i deras radhus ibland. Och jag bara så här, okej, okay, vad skönt att bara få det bekräftat efter alla dessa år att så här, det är någonting jävligt skumt med den spegeln. Det är någonting. Ja. De har alltid haft någon slags dragning på något sätt. Mm. Men ni har inte sett något i den, eller? Nej, jag tror inte heller. Jag försöker ju varje gång jag är där. Jag försöker också. Titta och men bara, det är som att det är någon form av portal till någon annan värld. Att jag vet att om jag kollar tillräckligt länge så kommer jag se någonting. Men jag vet inte om jag någonsin kommer göra det. Eller vad det är. Jag håller med. Det är så skumt. Den är väldigt speciell, den spegeln. Men när du har känt grejer, känns det som att det är någon som du känner eller känns det som att det är främlingar? Jag tror aldrig jag har kunnat sätta fingret på det riktigt. Nej. Jag tror att jag känner någonting men jag kan inte avgöra vem det är. Men tycker du alltid att det är obehagligt? Ja, alltså nästan uteslutande. Jag skulle vilja känna att jag tyckte att det var häftigt och bara så här, wow, vad coolt eller vad fint. Mm. Men jag tycker det är för läskigt. Jag får det känns som att du har varit lite så här inte velat prata om det riktigt innan. Eller ja, så var det så var det när vi var yngre i alla fall. För jag vet att jag försökte få dig att prata någon gång. Och att du var så här, jag vill inte prata om det. Nej, men du var ju också 2 år äldre. Du älskade ju sånt. Alltså jag var ju den som gick hem och inte kunde sova sen efteråt. Medan du satt och bara, excellent. Nej, men jag har alltid tyckt att det var skitäckligt. Berätta mer. Och du bara, men jag pratade inte. Nej, jag vet inte. Men det är när ni har så här känt grejer. Vad är er magkänsla? Tycker ni att det är häftigt? Alltså jag har känt både och. Ja. Som en gång, vilket jag pratat om jättemånga gånger i podden. Men det var när jag hade tagit studenten. Så var det liksom, mitt plakat stod typ på min säng. Och jag satt i min soffa och kollade på TV. Och så plötsligt så såg jag att det var någonting som rörde sig i ögonvrån. Och så tittade jag dit och det liksom ställde sig mitt plakat upp. Och sen så trillade ner igen. Och när det hände så var jag så här, okej. Okay. Och sen först efteråt bara, fast vänta, vad var det som precis hände? Ja. Så att där kändes det verkligen som att det var alltså någon som ville säga hej, typ någon jag kände. Ja. För att det kändes väldigt tryggt. Ja. Liksom. Och det var ju inte så här, det är du. Nej, alltså det var sakta och stod upp ett tag och sen så sakta tillbaka. Ja, verkligen. Men sen har jag varit med om gånger också när det känns, alltså det känns inte bra. Man vill bara gå därifrån. Mm. Typ. Och då känns det verkligen som att det är, eller jag tänker att det är någon som inte är kopplad till dig då. Ja. Och någon som kanske inte vill ha dig där, typ. Ja. Mm. Men då kommer vi ju till frågan. Tror du på spöken? Ja. Du gör det? Absolut. Ja. Absolut, jag är övertygad. Ja. Alltså jag tänker att allt det handlar ju om energier. Det handlar ju om att allting i hela världen är uppbyggt av olika typer av energi. Alltså den lampan lyser för att det är en energi där. Det är, vad är det som skiljer min levande kropp från min döda kropp? Jo, det är ju att någonting som håller den vid liv. Det är energi som gör att vi kan leva och funka. Och då är det ju också så här, typ det första man lär sig i typ, är det, ja, vi kan inte det, men är det fysik kanske? Att energi kan inte försvinna, det kan bara omvandlas. Mm. Så vad omvandlas våra energier till när vi dör? Den energin som håller oss vid liv, vad blir den sen? Eller vart tar den vägen? Sen kan ju jag noll om, jag vet inte ens om det är fysik eller om det är kemi. Nej, förmodligen inte. Nej, det är fysik. Det är fysik, tack. Ja. Och då tänker jag, jag som inte kan ett skit om det här, killgissar mig fram till att de här energierna, det är ju inte helt orimligt om de lever kvar. Eller går in i andra saker, eller blir till träd och blommor, eller omvandlas till ditten och datten. Och säg att det har liksom funnits tusentals energier genom tiderna i ett väldigt, väldigt gammalt hus. Ja, då är det väl inte konstigt att man kanske känner av de här energierna lite extra. Jag vet inte, jag tycker det känns orimligt att det inte skulle finnas energier eller andar eller spöken. Vad känner ni? Har du varit med om grejer? Alltså jag har varit med om sånt som du har berättat om, att saker har flyttat på sig, alltså även när jag kollat på dem och sådär. Mest sånt, tror jag. Du är skeptisk? Jag är lite mer skeptisk än vad Jenny är. Jenny är mycket mer öppen. Ja. Men jag har hört ett väldigt högt skrik i mitt högra öra. Va? När jag bodde i Årsta så var det liksom så här, lite kvällstid. Och kommit ut från en tunnel. Och då bara hör jag i mitt högra öra. Alltså det var typ äckligaste ljudet. Och jag har typ förträngt detta för att Jenny kommer ihåg det. Och har fått påminna mig hur många gånger som helst. Sen gjorde vi ett poddavsnitt där vi, för det var en annan person som skrev in till oss och bara shit vad sjukt, för jag har varit med om exakt samma grej. Det har varit liksom, han har hört någonting.
Och då undersökte vi det här och det visade sig att det var en person som blev brutalt mördad i närheten av den här tunneln. Det är väldigt sjukt. Mm, verkligen. Oj, vad läskigt. Ja. Gud vad bra. Ja. Men i och med att jag inte har varit med om någonting så har jag också svårt att kunna säga att ja, 100%, jag tror på spöken. Ja. Ibland tror jag på det, ibland tror jag inte på det. Men jag är väldigt öppen för att bli bevisad, helt enkelt. Det gillar man ju. Man hatar ju folk som bara, nej, spöken finns och inte, för det är inte bevisat. Man bara, nej, men det är inte heller bevisat att det inte finns. Nej, men alltså det är lite så här, jag menar, du vet att vinden finns, men du ser inte vinden. Mm. Det är lite samma sak, bara för att du liksom inte har sett någonting eller varit med om någonting så kan det ju fortfarande finnas. Mm. Och det är lite så jag känner också. Jag skulle jättegärna vilja vara med om någonting så att jag kan vara så här, ja, fast jag har varit med om detta, jag tror på det 100%. Så jag bara väntar på att spökena ska komma och liksom visa sig. Vilken inbjudan. Ja, verkligen. Otroligt spännande att ha pratat med dig. Kul att få vara med. Ja, alltså det känns som att jag har fått lära mig mer om min släkt. Ja, jag känner samma sak. Jag längtar tills nästa gång jag får komma hem till mormor och bara så här, gå och så här, titta på eyeballa alla jävla tavlor. Ja, samma. Det ska bli kul. Ja. Men tack så jättemycket för att du ville vara med. Tack.